kom. Klockan är nu styvt 19.05 och jag får hälsa er varmt välkomna till kvällens föredrag. Ikväll har vi glädjen att hälsa Anders Ek från ELM Malmö. Varmt välkommen hit. Du är pastor där och du ska tala om dopet, ett bad till evigt liv. Vi har ju då den här hösten den kristna trons insider och fundament, och då har vi alltså kommit fram till dopet. Vi ser fram emot att höra om detta grundläggande för oss alla. Men vi börjar med att bedja. Låt oss bedja. O Gud, himmelske Fader, du som genom dopet låter oss dö och uppstå med Kristus, bevara oss i den nåd du gett oss i dopet, så att vi genom din helige Ande får vara barn av ljuset. Genom din son Jesus Kristus, vår uppstående Herre. Amen. Anders Ek, varmt välkommen. Frågeställningen för kvällen som jag har försökt förbereda här, min ingång i det här ämnet dopet, det är den här frågan: hur kommer det sig egentligen att vi kan tänka att dopet har en frälsande kraft i sig? Hur är det så att vi kan tänka att dopet är nödvändigt för vår frälsning, och att dopet faktiskt gör en skillnad, detta vatten? Jag kan säga att jag kom till tro för snart 15 år sedan, och den tro som jag omfattade, som jag började tro på, så att säga, det var väl en tro. Jag lärde mig att Jesus hade dött för mig och att jag fick vara Guds barn, att Gud hörde mig när jag bad. Jag började be för mina klasskompisar, som jag hade tänkt mig, eller lärt mig att man skulle göra. Jag uppfattade min tro som rätt mycket av ett äventyr, där varje dag liksom fick vara en upptäckt av vad Gud ville göra med mitt liv. Så för den. Och det här med dopet som en nödvändighet, och dopet som en frälsa, att det finns en frälsande kraft i dopet, och inte minst barndopet, det var liksom som en pusselbit som liksom inte riktigt passade in någonstans i den tro som jag fick. Att vara kristen, det är liksom en relation med Gud och så, men hur kommer det här vattnet in i bilden egentligen? Och om man undrar den saken, så om man känner igen någonting av den liksom frågeställningen som jag beskriver här nu, så hoppas jag att jag idag ska kunna få erbjuda, kanske inte ett fullständigt och färdigt svar, men i alla fall tre olika ingångar till att besvara den frågan. Tre saker som jag uppfattar vara djupt bibliska och viktiga saker för att liksom närma sig den här frågan. Lite som att man har en garnnystan som har snott sig liksom, så har man, jag kanske inte kommer idag kunna liksom nysta upp hela det, och så att det där löser upp sig. Men jag kan i alla fall visa på tre stycken trådar, så att säga, som här kan man börja dra. Alltså. Här kan man börja nysta för att det här ska få lösa upp sig, den här frågeställningen. Och förhoppningsvis så kan det jag säger inte bara peka på att dopet frälser, utan också på något sätt kasta ljus över djupet i den välsignelse som kommer av och genom dopet. Så det första tråden att nysta i, det har jag kallat här för kyrkosyn och dess koppling till förbundsteologin. Så. Och här, när det kommer till kyrkosyn och så uppfattar jag det som att
I vissa fall, i vissa protestantiska sammanhang, så finns det en blind fläck för kyrkosynen. För att svara på frågan, vad är kyrkan för någonting? Ofta så handlar det om personer eller traditioner eller så samfund med rötter i den reformerta traditionen. Om man talar liksom kyrkohistoriskt så kan man säga att där i den reformerta traditionen som uppkommer en ny kyrkosyn med fria församlingar och så. Och till det, om man lägger till det här väckelsearvet som kommer senare, som betonar väldigt starkt den personliga omvändelsen och den egna personliga fromheten. Bra saker, men det verkar ha lett till en ibland många gånger väldigt individualiserad tro där kyrkan inte är central. Så. Och den här, vad man kan kalla reduktionistiska tron, där man liksom skalat bort det här med kyrka och så, har visat sig kanske ha en styrka också i missions- och evangelisationssammanhang. Man kan gå rakt på evangeliet och den personliga omvändelsen så, utan några andra märkliga överbyggnader. En person kommer till tro, tar emot frälsningen, tar emot anden och vi är hemma. Inga konstigheter. Och jag menar att ibland när man möter människor som har den här liksom inställningen, den här blinda fläcken, så är det inte så. Det går inte att tala om att det finns en, med min värderande då, utgångspunkt, svag eller osund eller så, kyrkosyn, utan snarare att det inte finns någon kyrkosyn överhuvudtaget. Så. Och här har man missat någonting som är djupt bibliskt och viktigt och som behöver återvinnas. Först insikten att kyrkan är någonting, bara en sån sak. Sen att kyrkan är någonting som Gud har velat. Det är bra med såna här kristna one-liners som man kan komma ihåg, och jag har en sån där jag då säger så här, att kyrkan är inte en slumpmässig bieffekt av Guds frälsningsverk, utan kyrkan är en del av Guds frälsningsverk. Det tycker jag pekar på någonting viktigt. Det är så att vi har våra kristna gemenskaper, vår församling, kyrkan, att den har uppkommit som av en slump för att Gud har brutit in i den här världen med sin frälsning och räddat oss var och en. Och så råkar vi också liksom samlas till gemenskap och gudstjänst, så att säga. Utan kyrkan är någonting. Kyrkan är någonting som Gud har velat. För att den ska vara bärare av frälsning. I Matteus 16 kapitel så talar Jesus om sin kyrka, ekklesia på grekiska, som han själv ska bygga, som ska överleva genom alla tider utan att helvetets portar ska övervinna den. Kyrkan är en sak, någonting. Kyrkan är någonting som Gud har velat. Kyrkan är bärare av Guds frälsning. De flesta kristna känner också till att vi har ett gammalt och ett nytt testamente. Och i det gamla testamentet så läser vi om Israels folk, och det börjar i Abraham. Löftet till honom om att han ska bli fader till ett folk. Fortsätter då, vi passerar de stora gestalterna Moses som är med och för folket ut ur Egypten. Kung David enade riket, så. Folket som Gud på något sätt på hans initiativ formar, det får ett helt religiöst system som ska vara på ett visst sätt och som Gud vill ha på ett särskilt sätt. Och folket, där folket, det ska vara Guds eget folk, och Gud ska vara folkets Gud. Och sen så kan man tänka, sen så läser vi i Nya Testamentet om hur Jesus kommer ur det här folket, och han kommer med frälsningen från Gud. Han befaller att hans lärjungar ska gå ut med den här frälsningen och göra alla folk till lärjungar. Så kanske uppfattar man det som, det här tror jag är ganska vanligt, man uppfattar det som att vi har ett väldigt kollektivistiskt gammalt testamente.
där Gud bygger, formar ett folk. Och sen så har vi ett mycket mer individualistiskt nytt testament där Gud ger sin frälsning åt var och en. Och så betonas liksom skillnaden mellan de två förbunden. Att det är två olika saker. Det gamla kollektivistiska och det nya individualistiska. Kanske inte att det är uttalat på det sättet. Men att man har en sån förförståelse när man kommer upp och läser Bibeln. Men det där är en läsning som inte riktigt håller. Utan faller istället om man på riktigt börjar studera vad som faktiskt står i Bibeln. Så Gud, bilden av Gud, det är att Gud är djupt personlig. Både i det gamla testamentet och i det nya. Det här formandet av ett välsignat folk. Det fortsätter från det gamla förbundet in i det nya. Och så betoningen, om man betonar på brottet mellan liksom gamla testamentet och nya testamentet. Och betonar dem om en väsensskillnad alltså. Så gör man en felaktig läsning. Betoningen ligger alltid när apostlarna själva talar i Nya Testamentet på kontinuiteten mellan det gamla och det nya och hur det hänger samman. Petrus skriver i första Petrusbrevet, andra kapitlet, att ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk för att förkunna hans härliga gärningar. Ni som förr inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Alltså kyrkan som han skriver till församlingen är ett utvalt släkte som ska förkunna Guds gärningar precis som i det gamla förbundet Israels folk var kallat att vara en manifestering av Guds härlighet. Så är det samma sak med kyrkan som också kallas för ett folk. I Efesierbrevet så skriver Paulus, andra kapitlet. På den tiden var ni utan Kristus, utestängda från medborgarskapet i Israel, att tala till hedningarna, och utan del i förbundet med deras löfte. Ni var utan hopp och utan Gud. Men nu, genom Kristus Jesus, har ni som tidigare var långt borta kommit nära genom Kristi blod. Han är vår frid, han som har gjort de två till ett och rivit skiljemuren, fiendeskapen. Genom honom har vi både i en och samma ande tillträde till Fadern, och därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare med de heliga och medlemmar i Guds familj. Ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. I honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Och i honom blir också ni sammanbyggda till en boning åt Gud genom anden. Alltså, hedningarna har nu fått del i medborgarskapet i Israel med alla dess löften. Tillsammans med de heliga. Uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund. Vi ser kontinuiteten. Det är alltså inte något annat som Gud har för sig i det nya testamentet när han formar sig ett folk. Utan det är en fortsättning på det gamla. Poängen är alltså, här, det jag försöker få fram, det är att precis på samma sätt som Gud skapar och formar ett välsignat folk i det gamla förbundet så gör han det i det nya förbundet. Där hörnstenen är kristen själv. Och därför så är att vara en kristen är per definition att vara en del av ett folk. Och detta folk har en historia som är vår historia. Som vi liksom identifierar oss med. Och detta folk ska organiseras och ordnas av Gud. Precis på samma sätt som folket i Gamla Testamentet fick ordningen av Gud. Jag kan också se hur, när det kommer in på förbundsteologi och hur den funkar i Bibeln, så kan man se hur det alltid är så att de två förbunden speglar varandra. Och vill man läsa mer om det så är det Hebreerbrevet, en bra bok att
börja detta. Ser man det här att folktanken, det kollektiva perspektivet, det är precis lika centralt i det nya testamentet som i det gamla testamentet. Och ser man att det finns kontinuitet mellan förbunden, så ser man också att det finns en koppling mellan det förbundstecken som Gud gav Abraham, omskärelsen, och dopet i det nya. Precis om detta skriver Paulus också. Kolosserbrevet 2. I honom, Kristus, blev ni också omskurna, inte med människohand utan med Kristi omskärelse, när ni avklädde sig av syndiga natur och begravdes med honom i dopet. Så i en så här reduktionistisk, avskalad förståelse av tro, där man skalat bort kyrkan, man skalat bort förbundsteologin som löper i hela gamla testamentet, så blir det här med dopet, det blir obegripligt. Men ser man att kyrkan är någonting som Gud har velat, någonting som han har grundat, kyrkan är en gudomlig institution som är bärare av Guds välsignelse, och att kyrkan är Guds eget folk, så finns det också i alla fall en möjlighet att förstå att en del av frälsningen, det är att bli upptagen i det här folket, bli en del av kyrkan. Och möjligen då också se detta på samma sätt som barnen omskars i det gamla förbundet, så döps barnen i det nya. Så det finns den liksom kopplingen däremellan, och den är inte krystad, utan den är fullt naturlig utifrån liksom hur Bibeln talar om förbundet. Den andra tråden som jag tänkte att man skulle kunna börja nysta i, det är arvsynden och människans bortvändhet från Gud. Och det finns förstås hur mycket som helst att säga om den saken i det ämnet. Det finns två olika ord. På svenska så har vi arvsynd. På engelska så talar man om original sin. Och jag tänker att det kan vara så att de två begreppen kan vara lite kompletterande till varandra för att fånga upp vad det här handlar om. Det här med arvsynd, original sin. Jag tänker att kanske är det så att arvsynd leder tanken till en skuld som vi ärver, som vi personligen egentligen inte har så mycket del av och ansvar för, utan som liksom bara råkat bli min genom arv. Medan original sin, originalsynd då, ganska, för oss kanske mer då att associera till att det finns något slags grundmönster i människan, ett originalproblem som sen upprepar sig gång på gång i människans historia och i varje människa. Eftersom att jag är delaktig i det, så upprepar jag det. Eller betoningen blir mer då, om man tänker utifrån originalsynd, att jag har faktiskt ett ansvar i detta. Det är inte bara något som råkat hamna på mitt arv. Så. Kanske de här två sakerna fångar upp någonting av vad det här handlar om på ett bra sätt. Kompletterande till varandra. Arvsynden. Det betyder inte, vill jag understryka, att människan har upphört att vara människa, fått en ny ond natur som inte är god då utan ond. Det betyder inte heller att människan är så ond som hon någonsin kan tänkas vara, varje enskild människa. Och det betyder inte att allt som människan gör är i själva verket ont, även om det beter sig som att det kanske är gott, men så är det visst ont på grund av arvsynden. I psalm 14 så står det så här. Dåren säger i sitt hjärta: det finns ingen Gud. Onda och vidriga är deras gärningar. Ingen finns som gör det goda. Herren blickar ner från himlen över människors barn för att se om det finns någon som förstår, någon som söker Gud. Men alla har avfallit. Alla är fördärvade. Ingen finns som gör det goda. Inte en enda. Ja. Dåren säger i sitt hjärta: det finns ingen Gud. Det vittnar om att det här är det grundläggande problemet. Att människan på något sätt har kommit in
i fel relation till Gud, tappat kontakten med sin skapare och Herre. Människan lever inte som att det finns en Gud, utan säger i sitt hjärta att Gud inte finns. Den mest grundläggande liksom, relationen som är fundamental för allt människan är och gör, den är bruten. Alla är fördärvade. Det betyder att det här gäller alla människor. Ett problem som alla människor har. Fördärvade, det är samma hebreiska ord som man kan använda om, eller som används som till exempel när mjölk surnar. Så det är begreppet som används. Så det är inte en fråga om att naturen har blivit ond då, som jag sa, utan människan har på något sätt, människan som är i grunden god liksom, har på något sätt korrumperats och blivit lite skev, någonting har blivit lite snett. Så ingen gör det goda, konstateras också i den här psalmen. Som för övrigt också är en väldigt central psalm, eller text, när det kommer till den här frågan om avsyn. Ingen gör det goda. Ingen lever alltså ett rättfärdigt liv. Det här originalproblemet, det kommer gestalta sig i varje människa. Alltså. Ingen kan leva ett helt gott liv. Och när man ska studera hur Bibeln då talar om frälsningen och hur Gud tar sig an det här grundproblemet som finns i människan, så finns det intressant nog en likhet mellan folket, situation och varje människas enskilda hjärta. I det gamla testamentet så läser vi gång på gång hur folket avfaller och hur Gud kallar på sitt folk. Precis som varje människa har avfallit och Gud kallar på var och en av oss. I Hosea 11 så beskrivs det här kallandet som Gud gör. När Israel var ung fick jag honom kär och ut ur Egypten kallade jag min son. Men ju mer man kallade på dem, desto mer drar de sig undan. Med leda band drog jag dem, med kärlekens band. Mitt folk hänger fast vid sin otrohet mot mig, och hur man än kallar dem till den som är där ovan, upphöjer ändå ingen av dem. Alltså det ser ut som att det finns en slags dragkamp här om människans hjärta, som också gestaltar sig i hur Gud relaterar till sitt folk. Gud vill dra oss till sig, men det går inte. Det fungerar inte. Jesus har också en liknelse som illustrerar precis det här. Detta när han pratar om, på något ställe, om en vingård som har blivit planterad. En man planterar en vingård och sen så arrenderar han ut den. Och sen så skickar den här mannen sina tjänare till vingården, till arbetarna där, för att de ska hämta in den frukt som har blivit. Men arbetarna som har hyrt in sig i vingården misshandlar först och sen slår ihjäl de tjänare som kommer. Och det är en förtvivlad situation för den här mannen som har skapat vingården. Så står det att han bestämmer sig för att sända sin enda älskade son. Det är den enda möjligheten då. Och det här kan vi läsa utifrån Israels historia. Där vingården är Israel som Gud har planterat. Och där Gud sänder profeter som begär, ropar efter rättfärdighet i landet. Men de får inte, utan de möter motstånd istället. Men vi kan också läsa det som mitt liksom, personliga problem. Att Gud har skapat mig och när hans lag kommer till mig så slår jag det ifrån mig. För jag kan inte ge tillbaka det som han liksom begär ut från mig. Så bestämmer sig Gud för att sända sin, den enda älskade sonen för att lösa den här olösliga situationen. Precis samma sak beskriver den här hopplösa saken, beskriver Paulus om sig själv, sitt eget hjärta. Och det är liksom nästan som att det är en parallell med Israels historia som han beskriver. När han säger att det visar sig att budordet som skulle föra till liv ledde till död. Synden grep tillfället och bedrog mig genom budordet och dödade mig genom det. Alltså är lagen helig och budordet heligt,
rätt och gott? Har då det som är gott blivit till min död? Verkligen inte. Det var synden. Vi vet att lagen är andlig, men själv är jag kötslig, såld till slav under synden. Jag kan inte fatta att jag gör som jag gör. Det jag vill, det gör jag inte. Men det jag hatar, det gör jag. Jag arma människor. Vem ska rädda mig från denna dödens kropp? Alltså, Israels situation är hopplös. Folket kan inte göra någonting för att rädda sig själv. Mänsklighetens situation är hopplös. Människan kan inte göra någonting för att rädda sig själv. Min situation är hopplös. Jag kan inte göra någonting för att rädda mig själv. Och därför säger Gud då, Jesaja 43, se, jag vill göra någonting nytt. Andra Korintherbrevet 5. Den som är i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Psalm 40. Han drog mig upp ur fördärvets grop, ur den djupa dig. Han ställde mina fötter på klippan och gjorde mina steg fasta. Han la en ny sång i min mun. Det nya, det nya, det nya. Gud behöver gripa in med någonting nytt för att lösa den olösliga situationen. Alltså dopet måste utifrån det här förstås som något som kommer utifrån och renar människan. Något som gör någonting åt människans hopplösa situation. Något som är djupt förankrat i frälsningen i Kristus. Och någonting som skapar någonting nytt. Någonting som Gud tar initiativ till. Och inte någonting som människan själv gör för att manifestera eller visa sitt hjärtas tro. Ezekiel 36 är väl den framställning som är den allra starkaste beskrivningen av dopet i hela Bibeln, kanske. Jag ska stänka rent vatten på er så att ni blir rena. Jag ska rena er från all orenhet och från alla era avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Alltså utan dopets kraft finns det ingen räddning. Och Jesus säger precis det här själv när han talar med Nikodemus om natten. Jag säger det i sanningen. Den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det krävs en ny födelse genom Guds kraft, genom vatten och ande. Tredje tråden att nysta i för att få lösa upp den här svåra frågan om dopet. Det är den, som jag tänker, sakramentala förståelsen av tron som också finns i Bibeln. Och då behöver vi ställa oss en fråga som är väldigt populär idag när man pratar om hermeneutik och de postmoderna insikterna om tolkningar och sådär. Som gör är att när vi kommer till en text så spelar det roll vad vi själva har med oss för förståelse när vi kommer till. Det går att göra olika läsningar av olika texter ofta. Och så är det också med Bibeln. Det betyder inte att allting liksom är öppet för diskussion eller att man kan tolka Bibeln exakt hur som helst. Det finns fortfarande så att vissa tolkningar är bra och andra är dåliga. Men det är bra ändå att reflektera över vad har man för förförståelse av olika saker när man kommer till texten. Jag tänker att det är särskilt viktigt när man talar om dopet. För det finns en liksom förförståelse som hänger kvar, som bygger på en berättelse om liksom kyrkan som återkommer ofta. Och det är den här berättelsen, jag vet inte, kanske känner ni igen den, att urkyrkan, de första apostlarna, de levde liksom med en genuin, enkel, gemenskapsinriktad tro. Där hjärtats liksom tro var det viktiga. Och sen skedde gradvis en institutionalisering av kyrkan. Och av tron. Med massa konstiga liksom tillägg som kommer till.
som det tredelade ämbetet till exempel, som inte egentligen finns med i Bibeln, tänker man då. Kyrkan blir liksom allt mer en maktfullkomlig institution som har mindre och mindre med sann, äkta kristendom att göra. Man börjar liksom bygga kyrkobyggnader fast det riktiga, genuina, enkla sättet att leva, det är att fira gudstjänst, det är att göra det i hemmen till exempel. Det är en sån idé som finns. Och så tänker man också att med tiden så tilltog liksom vidskepelsen i tro. Man började få en ny magisk förståelse av nattvarden som egentligen bara var en ceremoni för att minnas. Man började döpa barn som ett maktuttryck. För dopet ska ju egentligen vara en vuxen människas manifestering av hjärtats tro. Man börjar med olika ritualer och ordningar och liturgi och sådana saker som egentligen bara är liksom onödiga pålägg. Och sen så förstås så kom den genommörka fruktansvärda medeltiden efter det. Där folk brände häxor och trodde att jorden var platt och så. Och sen efter det så tänkte man liksom enligt den här berättelsen så kom reformationen och då återupptäckte man kyrkans liksom ursprungliga enkla kristendom och tro. Och utifrån den här förförståelsen så är det liksom vår uppgift som kristna idag att läsa Bibeln, tro i våra hjärtan och göra oss av med alla liksom vidskepliga tillägg och annat som kommer till den här enkla, genuina tron. Och det här är en berättelse som om man har med sig den till bibeltexten så formar det mycket hur man läser de olika sakerna här. Läser, hur man läser och förstår till exempel uppmaningen som Jesus har då om att gå ut i hela världen och döpa. Problemet är ju bara att den här berättelsen som ligger bakom en sån läsning då, det är till största del helt felaktigt. Det stämmer inte att vi ska liksom sålla bort alla kyrkliga pålägg för att komma åt den riktiga, genuina tron. Så det stämmer inte att det är en bra utgångspunkt och metod för att komma fram till vad Bibeln faktiskt säger. Många gånger förhåller det sig faktiskt precis tvärtom. Inte alltid såklart, men många gånger så förhåller det sig precis tvärtom. Alltså vill man komma närmare en förståelse av vad Bibelns författare, vad apostlarna faktiskt menade med olika saker, så behöver man läsa Bibeln genom traditionen. Och när vi läser den andra generationens kristna, vad de skriver, den tredje och kyrkofäderna och så vidare, så är det som att vi liksom tränger in i en världsförståelse som är densamma som den som apostlarna hade när de skrev det nya testamentet. Att komma in i deras tankevärld liksom fördjupar mer vår förståelse av vad de faktiskt menade, snarare än tvärtom. Det finns massa saker som är exempel på liksom hur apostlarnas synsätt på olika saker som liksom ligger alldeles nära det antika tänkandet och det judiska tänkandet. Och sen också det då klassiskt kristna tänkandet. Till skillnad då från att komma till Bibeln med våra samtida moderna synsätt som många är då sekulariserade. Och så. Typ antropologi, förståelsen av en människa, vad en människa är för någonting och hur en människa fungerar. Kunskapssynen i Nya Testamentet. Synen på bibeltolkning, världens ontologi, hur allting hänger samman. Det är exempel på sådana saker där kyrkofäderna så på ett sätt ligger mycket närmare apostlarnas synsätt än vad en modern syn gör. Och när vi då kommer in i den världsbilden så förstår vi bättre vad som menas. Bara som ett exempel så pratar Paulus om köttet mycket i sina brev. Vad betyder det? Ja, om man då börjar jobba med vad som är den samtida antropologin, förståelsen av människan från den här tiden, så ser vi liksom vad Paulus knyter an till och så blir hans budskap tydligare, förhoppningsvis. Men att bara komma helt blank i bibeltexten och gissa fritt då utifrån vad man själv uppfattar att köttet är för någonting. Så.
det leder fel. Och såklart då frågan om kan fysiska ting förmedla som verklig andlig välsignelse? Är det så att man uppfattar det på det sättet i den antika klassiskt kristna världsförståelsen? Eller är det inte? Jag menar jag att det är det. När Petrus säger omvänd er och låt er döpas, så ligger det inom en öppet för tolkning. Ska vi läsa det här med en sakramental förförståelse, med det fysiska som kan förmedla verklig välsignelse, eller ska vi läsa det mer icke-sakramentalt, där vi ser egentligen motsatsen, att det fysiska har ingenting med det andliga att göra. Men om att genom då att närma oss den här tidens synsätt, så tar vi på oss de här glasögonen istället för våra moderna, sekulära glasögon, så kan vi se vad som antagligen var Petrus avsikt när han sa den här saken. Ett exempel då, just kring dopet. Origenes skriver 248. Kyrkan mottog från apostlarna traditionen att ge dopet även till spädbarn. Apostlarna, åt vilka hemligheter om de gudomliga sakramenten hade anförtrotts, visste att det var hos var och en finns medfödda skador av arvsynden, vilka måste tvättas bort genom vatten och ande. Och även om vi då inte tror att Origenes vet med säkerhet att det här verkligen är en ursprunglig apostolisk sak, så vi kan ju misstro honom den saken, så bör vi ändå ställa oss frågan, och det är det som är mitt poäng. Kan hans sätt att tala om sakramenten vara en nyckel för oss in i en förståelse om hur man tänkte att frälsning formerades när Nya testamentet skrevs vid den här tiden? Och jag menar att vi på område efter område behöver byta förförståelse från en sekulariserad modern världssyn till en klassisk kristen och inse att för apostlarna och deras efterföljande så var det helt självklart att det fysiska kunde förmedla frälsning. Varför? Ytterst sett på grund av inkarnationen. Att Gud har gjort det i Kristus. Och kyrkan som är någonting verkligt, som vi har pratat om, och som har blivit grundad med Kristus som hörnstenen, är i någon mening också en fortsättning på inkarnationen. Som förmedlar verklig andlig himmelsk välsignelse med fysiska medel. Om vi tittar på Jesu liv, han låter döpa sig i vatten, han lägger händerna på en spetälska så att de blir friska, han rör vid en kvinna som är krokryggig, hon blir befriad både fysiskt och andligt, en kvinna rör vid hans hörntofs på hans mantel och hon blir frisk, Jesus sänder ut sina lärjungar att be för människor och smörja dem med olja, han instiftar nattvarden, kallar brödet i påskmåltiden för min kropp. Han spottar i marken och gör en deg som han lägger på en mans ögon för att han ska få sin syn tillbaka. Han vandrar tillsammans med Emmausvandrarna efter uppståndelsen och bryter brödet med dem. Och då öppnas deras ögon. Gång på gång så ser vi hur det fysiska blir ett medel som Gud använder sig av för att förmedla sin frälsning. Och med den här bakgrunden så framstår det ju nästan som absurt, tycker jag i alla fall, för mig att säga att Jesus, när han faller sina lärjungar att gå ut och döpa människor i Faderns, Sonens och den helige Andes namn, så menar han inte att det finns en särskild frälsande kraft i det. Visst gör han det, det är uppenbart. När vi antar den här världsförståelsen, så blir det uppenbart. Så, sammanfattningsvis. Dopet är det nya förbundets tecken som tar upp människan i kyrkan. Dopet renar människan för att hon inte kan rena sig själv. Dopet är vatten som genom Guds nåd
bär på en frälsande kraft. Tack så mycket. Tack så mycket, Anders, för de mycket välgenomtänkta tankarna du förmedlar om den bibliska tron. Också mycket intressant. Och det är precis så var en sak som vi behövde bli påminna om, så att säga. Som man ofta glömmer bort i allt det andra. Tack så mycket. Nu är det tid för frågor, om det är någon som har fått en idé att hitta strålande. Jag har två frågor. Den första gäller om vi nu förstår dopet som en kontinuitet. Den nya formen för egentligen ett och samma innehåll. Ett tecken på ett inträde i Guds familj, eller hur ska jag uttrycka det. Samtidigt så skriver Paulus om att den som låter omskära sig blir bunden av lagen. Hur ska vi förstå förhållandet mellan omskärelsen och dopet, om de är på samma gång del i en kontinuitet, men det finns samtidigt ett brott där någonstans. Vi ska inte omskära oss, utan vi ska låta döpa oss istället. Det finns alltså, tänker jag, en kontinuitet, jag vet inte om jag sa det, men nästan som att det finns en spegling så, från det gamla in i det nya. På ett ställe i Hebreerbrevet så säger författaren till och med att det nya förbundet är ett bättre förbund. Så det är liksom inte två religiösa system, om man ska säga, som är helt identiska. Men de motsvarar varandra. Och det finns liksom i det nya förbundet en fördjupning av den nåd som har blivit lovad av Abraham. Och en fullbordan av den också. Så därför så tänker jag på det som att man ser en tydlig kontinuitet i det att man ser att det motsvarar något annat. Men innehållsmässigt så förmedlar det en djupare nåd i dopet. Och därför blir det liksom det Paulus är ute efter när han talar om detta med, om den som låter omskära sig, han får skyldighet att hålla lagen, så att säga. Det är ju då att man går in i det gamla förbundet med allt det som kommer med det. Och att hålla lagen där, då tillkommer det alla andra ceremoniella delar av lagen och så vidare. Så. Men där är det istället evangeliets frihet som är motsvarigheten i det nya. Så. Typ. Så det var frågan om innehåll och nu en fråga om form. Begjutning jämförs med nedsänkning. När skiftar man och varför? Och hur ska man tänka kring detta? Vi har ju våra vänner i frikyrkan som betonar vikten av nedsänkning. Ja, och visst är det väl så också att i ortodoxa traditioner så, i den ortodoxa kyrkan så är det vanligast, tror jag. Nej, men den där historien, den kan jag inte. Så jag kan inte ge ett riktigt bra svar på din fråga. Men man kan väl säga i och sig att det finns något väldigt fint med nedsänkandet, för att det illustrerar ju ännu tydligare detta med att vara död tillsammans med Kristus och uppstå tillsammans med. Och det nya som föds där också. Och det förekommer ju faktiskt även i vårt samfund att man doppar hela barnet i dopfoten. Så det jag har själv sett, så det förekommer ju. Det är ingen solen. Lite mer omständigt på. Och man kan tro att man tänkte väl också ofta på barnets hälsa, för i världen när det inte var varmt. Kan jag tänka på sådana praktiska skäl som styr. Ja. Har vi några mer frågor här om dopet?
skiftande där. Jo, jag har ju funderat lite på det här med alltså vattnets roll i dopet ur ett kyrkvaktmästarperspektiv. För att jag alltid funderar på vad man ska göra med vattnet efter. Om man liksom ska, man kan inte dricka det uppenbarligen, men om man liksom ska hälla det på helig mark eller hälla ute, blir vattnet heligt. Och om man tänker rent historiskt, liksom dop i vattendrag och så, så blir det uppenbart att det är. Där kan inte allt vatten bli heligt, för då tillhör allt vatten Gud, och det gör det ju redan. Det blir ett cirkelresonemang på något sätt. Men har du liksom egenskap av pastor eller så funderat på det? Jag är pastor, jag är predikant, ska jag säga, och förrättar inte dop. Så du har ansvar för en församlingsteologi, kan man säga. Ja, det kan man väl säga i och för sig. Ja. Nej, men det här det är en frågeställning som jag aldrig någonsin har reflekterat över. Man kan ju säga också då att det finns ju kyrkofäder som väldigt tydligt talar om andens förening med vattnet, så som du säger. Så det kan väl vara bra, en bra ordning då att behandla det med en viss respekt och vördnad. Och det där med cirkelresonemanget, allt vatten tillhör Gud, det tyckte jag bara var en fin sak i sig. Så det var väl snarare någonting positivt än ett problem i alla fall, så som jag tänker på resultat. Allt vatten tillhör Gud. Så därför är det inte ett problem att vi bara låter det rinna vidare i floden. Ja, som gammal församlingspräst så har jag tänkt över detta, vad man gör av vattnet. Och i de församlingar där jag har varit så hällde vi det i piskinan. Alltså det finns ju i de flesta sakristier någon form av piskina. Fanns inte det så har jag lärt mig av Bo Gerts att då häller man det på kyrkogården. Men det finns här ingen kyrkogård på den här kyrkan. Vid ett kors, det är den vida jorden, det sjunker ner, ingen kommer mer åt. Det är en viss vördnad man gör, precis som med brödet och vinet till nattvarden. Det gör man inte hur som helst med. Jag vet inte om det står i någon lag, men så har jag gjort i alla fall i många år. Jag skulle vilja säga en annan sak. När jag kom ut som präst 1974, så hade det stift jag var i, om jag får säga det här, Växjö, nyligen haft ett särskilt pressmöte om just dopet. Mycket på initiativ av Dag Sandahl, Peter Bexell och en del andra. Det var för att uppmana till att gå till hemmen i dopsamtal och tala med föräldrarna inför dopet. Hur gör man med fortsättningen? Då fanns det rätt ofta söndagsskolor och allt liknande som barnen kunde komma till. Och föräldrarna på olika sätt tog ansvar. Men då har jag lärt mig en sak. Och då ska jag testa det här. Om jag får göra det. Vet ni alla er dopdag? Då ställer jag en följdfråga. Vet alla här när ni är födda? Är det säkert? Alltså födelse, nyfödelse. Ja, de allra flesta vet när de är födda. Väldigt få. Och jag har letat i dopböcker till många, många församlingsbord där gamla människor och unga människor tog vara på sin dopdag. Jag skriver min almanacka, min dopdag. Det är väl något att fira att jag är döpt, eller vad säger kvällens föredragshållare? Det bör man komma ihåg. Ja, det var några reflektioner. Tack.
Björn och Emelies dopdagar firas alltid den andra. När man talar om dopet så är den första tanken som kommer upp i diskussionen, det skulle vara om just konflikten eller motsättningen mellan barndop och vuxendop naturligtvis. Och du har ju rätt så klart motiverat bruket av barndop. Vad säger, har du något annat, något att säga om vuxendop utöver det? Nej, men vuxna är det också. Vuxna människor som blir kristna, de ska döpas. Så. Absolut. Så det är inte det. Frågan är ju, är barndopet giltigt eller inte? Så att säga. Och min iakttagelse, som ni säkert kanske anar, är att det finns en idé om att om vi bara går tillbaka till Bibeln, så ska vi se att det där är inte ett ursprungligt rätt bibliskt bruk. Och min respons på det är då att om vi faktiskt går tillbaka till Bibeln och verkligen jobbar med på ett djupare plan, vad säger Bibeln om de här sakerna? Och inte bara studera sådana frågor som ja, hela huset lät döpa sig på slöjärningar, så kan man prata och diskutera fram och tillbaka i begrepp det de som barn eller inte. Men det, man kommer liksom inte riktigt någonstans i de diskussionerna, tycker jag. Däremot så tycker jag då att de här ingångarna som jag har haft här idag, man betonar just förbundsteorin, hur djupt biblisk och viktig den är. Och man betonar arvsynden. Det måste ske på Guds initiativ, det måste ske utifrån. Och den sakramentala förståelsen och frälsningen som finns i Bibeln. Alltså dessa tre tillsammans, tycker jag då, utgör liksom ett helt övertygande argument för barndomet. Kanske inte om man plockar bort en av dem som man bara har två, men tillsammans så tycker jag det. Ja. De var något annat särskilt du tänkte på? Nej. Och då fick vi fram också hur fint det är att veta att man får vila i detta dop. Att man inte behöver prestera något egentligen, utan man har det. Det finns där. Det kan inte tas bort, tas ifrån oss just när man har den här, som utlyfter den här sakramentala synen. Och att Gud har gripet in. Det tror jag var, det är ett väldigt starkt argument faktiskt. Och vi ser ju det att det är så som det där, utifrån det där som våra sakrament har kommit till, så att säga. Att det är en reflektion på att Herren har gripet in. För vi behövde det. Titta, där kommer vi här. Jag tänkte ändå att dopet är ju ändå kopplat till tron också. Åtminstone för alltså, alla människor som är döpta blir kanske inte saliga på grund av dopet, så att säga, utan det kan behövas tron också. I ett visst läge räcker det kanske med dopet, men tro behövs också. Koppling där. Men säg någonting. Men visst är det så. Visst är det så. Sen vet vi inte hur vilka som blir saliga och så vidare och så, men när vi pratar på det här sättet att det finns en frälsande kraft och att Gud griper in i våra liv och in i vårt hjärta och så vidare och så finns det alltid det här på något sätt, även om det också finns paradoxer i det, så finns det alltid det här att det sker någon slags samverkan. Man måste ta emot detta också. I alldeles former egentligen. Så.
står till exempel i andra Timoteusbrevet att låt den nådegåva som du har fått flamma upp igen, eller något i den stilen, så skriver Paulus till Timoteus. Han har den, men han kan också på något sätt samverka med den och se till så att det liksom flammar upp som en eld igen. Och hela den, att staka ut exakt hur den liksom relationen ser ut att de menar, det tror jag nästan ingen kan, för så mycket har vi inte fått i Bibeln, så att vi kan göra det med säkerhet. Men vi kan ta fasta på det vi vet, det är att dopet och tron behövs, och dopet har en frälsande kraft, pånyttfödande kraft. Tänkte jag än en gång på det här med, alltså det finns ett dop, inte två, utan ett. Det kan meddelas åt människan när hon är liten, som jag har gjort många gånger. Det kan också meddelas senare i livet om det inte har blivit av innan. Till exempel får man ofta idag döpa konfirmander. Men också andra människor. När man säger att man inte ska döpas förrän man är i en viss ålder och har, som det brukar heta, kommit till tro, så ligger något annat bakom det oftast. Och det är det här med arvsynden. Har man arvsynd när man är ett litet barn? Ja, det har du sagt, och det är helt rätt. Men om man, den baptistiska synen som det brukar heta, den är ju lite oklar där. Finns det någon avsyn eller finns det inte? Eller är dopet bara en bekännelse, andelse, andning? Alltså jag har kommit till tro av en eller annan och nu vill jag liksom bekräfta. Det är något helt annat egentligen. Och det kan vara bra att tänka på det. Sen finns det en annan sak, jag vet inte hur pass aktuell den är i Lund, men på många håll i Småland, där jag då har varit präst, det är ju detta med omdop, som ju, förlåt att jag säger det, är en förskräcklig sak. För då säger man ungefär till Gud att det du gjorde i dopen när jag var liten, det var ingenting värt, nu måste vi se till att göra det här rätt. Alltså det är en svår själavårdsfråga hur man ska hantera det, tycker jag. Och Johan kanske tycker samma sak. Ja. Det verkar som att vi har kommit så långt vi kan komma ikväll, eller hur? Tack så mycket, Anders, för ett mycket givande föredrag, och jag tycker att vi ger Anders en varm applåd.